i vilken punkt på den här kurvan har en tangent som är parallell med linjen y är lika med tre. Så det jag gör här då är att jag ritar upp den här kurvan på räknaren, Går där och trycker minus 2 x upphöjt till 2 plus 4 x. Sådär. Och så trycker jag shift vindtyp och så, sen så väljer jag standard och det verkar vara valt redan. Och så väljer jag draw. Och om jag har en linje som är y lika med 3, var någonstans blir den uppritad? Ja, det blir en linje som är parallell som går så här. Vi kan ta och rita upp den. Vi skriver y lika med 3. Och så väljer jag DRAW så ser jag att det blir den här röda linjen. Så det jag är ute efter då det är en tangent som är parallell med den här. Och en parallell linje det får du precis här när den här kurvan vänder. Så det jag behöver veta det är maximipunkten. Jag måste veta maximipunkten här. Så jag får trycka SHIFT G SOLVE. Och så väljer jag maximipunkt och den där blir markerad. Jag trycker X och maximipunkten har koordinaten 1, 2. Så svar. I punkten 1, 2.